Jag heter Ernst Billgren och jag är konstnär. Bra konst, det är det som auktoriteten inom ämnet tycker är bra. Det är väl så man säger bra om allting. I de flesta ämnen så är det alltid några som man ser som auktoriteter. Och det är de tycker är viktig fysik eller viktig kemi eller vilket ämne det än är. Så är det det som anses som viktigt. Hans-Henrik Brummer heter jag. Varit chef för ett antal museer, bland annat Nationalmuseum. Är du en sån auktoritet som kan avgöra vad som är bra konst idag? Jag sitter och har suttit i väldigt många nämnder, stipendienämnder och uttagningsgrupper och såna här saker till olika. Så att det blir man ju naturligtvis. Auktoriteter finns inte, men det finns mer eller mindre intressanta synpunkter av skickliga kritiker som har gjort många jämförelser. Det är en trial and error-process att ta fram det som är intressant. Det beror på hur den kritiska traditionen ser ut. Men det finns inga definitiva domstolar, så att säga, estetiskt. Jag vill inte sitta här och peka ut enskilda stackare. För då säger man en som är bra, då blir alla andra dåliga. Därför är det alltid mycket bättre att säga vad som är dåligt, för då blir alla andra glada. Men det är klart att man värderar ju alltid. Alltså det, och ju mer man har sett, ju mer kan man då göra jämförelser. Kvalitet handlar just om att göra jämförelser. Och då kommer vi till den ännu intressantare frågan. Vad är dålig konst? Ja, det är ju den som då strider mot det man själv tycker är viktigt och de ideal och sådär. Så att oftast kanske larviga saker ses som väldigt dåligt. Och sen kommer nästa period där man vill lösa upp det här allvarligt och då plötsligt blir larviga saker det absolut viktigaste. Så det slår ju fram och tillbaks. Kan man säga vad som är dålig konst? Ja, man är skolad i avsmak. Nej, det är ju en sak som man bestämmer själv. Det har ju också det där med syftet. Så det är ju samma fråga som vad är en bra skruv? En skruvmejsel bra till exempel? Och då kommer nästa fråga, till vad då? Men ska du äta spaghetti så är en skruvmejsel väldigt värdelös. Men om du ska skruva en skruv. Så därför så kvalitetsbegreppet handlar ju alltid om syftet. Vad ska man ha det till? Och har man inte bestämt vad man ska ha det till så kan man inte veta om det är bra.